Du har fått. Så, vad säger du till pappa? Tack. Ja, nu är den tung. Okej, titta. Oj, många. Så, Lisa. Lisa nu. Lisa nu. Okej. Är du glad? Bok. Är du glad? Så, den tua. Så, är du glad nu? Så, här också. Här. Så, det är mycket bok. Så, Viola. Viola, hon har mycket bok nu. Så. Vadå Marti? Jan Mortensen. Jan Mortensen. Jag räknar från 1 till 10. Jan bagar naman siya aklat. Aklat. Si mahilig sa aklat. Vi kan läsa och skriva A till Ö. Hilig magbasa. Hon kommer nog glädja av i flera ord. Hilig sa aklat. Här, förr i tiden. Det var innan hon... istiden. Nej, det verkar inte vara från medeltiden eller någonting av annat. Kan vi läsa sen? Bilabok. Och här, titta. Vilket djur ska jag bli? Många djur. En isbjörn. En fjärilad kryddyngel. En fågel. En fågelunge. En isbjörn. Ägg. Många, vad säger du? Många böcker. Julabok. Våra mest älskade sagor, den kan du visa upp i kameran. Julabok. Julabok. Binilan ka na naman ni papa mo ng bok. Mahilig sa libro. Och den här boken, Leta och räkna bokstäver. Här är bokstaven A, så ska man leta upp allting som börjar på A. Om det finns något. B. Ja, det är B där, jag är duktig. Duktig. Så man ser om man hittar någonting som börjar på A och B. Jag har inte kommit på någonting än. För bil.